Vad är det ni ska äta någonstans? Nej, men vad heter det? Brillo eller vad det heter? En restaurang är det. Tror ni att de har Hawaii-pizza på Brillo? Ja, oh, man får ju hoppa. Vill du ha Hawaii? Ja, men då ska vi se. Nu är vi befinner oss nu i Stockholm. Ja. De är alltid så speciella här. Kolla, det är så konstiga pizzor. Jag har med mig ananas. Ja, men vi kan ju lägga ananasen på den. Ja. Eller hur? Det hade nästan blivit en katastrof om inte de hade en Hawaii-pizza. Filip, han åkte iväg och köpte lite ananas så att det löste sig. Vad säger du, Linda? Vad vill du ha? Tänk på att jag betalar. Ni får ta vad som helst. Jag funderar på entrecôten. Ta det dyraste. Om det är okej. Okay, alltså. Ja, jag skäms. Ja, ja. Då passar man på. Hur är Filip? Han är snäll, han är generös. Omtänksam såklart. Vi ser, den här mannen här, han älskar Hawaii mer än någonting annat. Så kan man göra en sån här basilika tomatpizza och lägga på någon slags skinka man har Parma eller någonting. Eller någon, ja. Och sen tog vi med oss lite såna här så det slänger på det. Ja, men det, Hawaii, det blir som en Hawaii. Har ni bott ihop hela tiden nästan? Alltså för i samma boende? Ja, det blir ju så för att jag flyttar ju först och sen kommer du, Frasse. Frasse, jag har ju känt dig hela mitt liv. Ja. Mm. Jag kommer ihåg din pappa också. Ja. Och när han hade Tivoli eller vad han hade. Ja, det är det. Ja, jag hörde. Ja. Men det var det länge sedan? Ja, det är det. Tiden går så fort. Kom du ihåg det, Linda? Det var ju när ni var... Ja, Frasse, ni har ju alltid varit äldre än mig. Men alltid, Frasse, du har varit med hela tiden. Ja. Har du tjej, eller? Nej, det är inte. Fast du önskar ju att du hade någon tjej, va? Ja. Ja, men det är väl inte för sent? Nej. Letar du? Nej. Du är mer bara ute efter något... Ifall du springer in i det. Ja. Och Linda, du har ditt på det torra. Jajamensan. Det är otroligt, det är aldrig någonting, i och med att ni två har varit tillsammans, det är aldrig någon svartsjuka inblandad. Nej, för du och Lars-Åke är ju kompisar också. Ja. Du hjälper ju honom jättemycket. Så ser det ju inte alltid ut, ska gudarna veta. Nej, det är svartsjuka hit och dit, fram och tillbaka. Ja, men det är stort av dig tycker jag, Mats. Har du aldrig känt någon ilska över det där? Bara lite. När då? Ja. Kan ibland tycka att det känns lite irriterande med Lars-Åke, eller? Ja, ibland. Ja, men det är inte så konstigt. Nej. Så är det ibland. Men det har ju gått ganska lång tid sedan ni var tillsammans också. Ja, det har ju gjort det, så det är några år. Ta inte Hawaii för tidigt. Ja. Eller ananasen. Eller inte. Skål! Ja. Jag har gruvat. Tack så mycket. Och där har du skinkan. Då kan du slänga på dina ananas. Oj, du häller på alla. Det blir blåbär i hela paketet. Vill du inte ha blåbären på? Nej, men jag kan hjälpa dig. Blåbär går. Du kan ju skapa din egen nya pizza, Frasse. Ja. Där har du, det där är ju det. Vill du ha på melon då? Nej. Inte melon? Okej. Okay. Vi tar bort... Men nu du, där är melon. Ska jag ta bort den också? Ja. Nu är det bara... Såna kvar. Så var det gott? Ja. Vad fina ni är. Jag måste tyvärr vidare till jobbet. Ja, men vi hörs, Filip. Ja, det gör vi. Hejdå. Hejdå. Och Filip han bara stressade iväg. Så. Då gäller det att passa på. Vet du. Jag ska beställa det dyraste vinet som finns. Jaha. Om det går bra. Det går jättebra. Ja. Det går på 750 spänn. Ja. Men det funkar då? Ja, Filip betalar.